Ja, då vill jag bara passa på att tala om att nu är EU-kommissionens café öppet. Och vi bjuder på kaffe och alldeles strax på en kommissionär. Jag stannade en liten stund här för att lyssna på Margot Wallström. För att jag tycker att det hon gör i EU så är ett bra arbete. Det hör till att det går till EU-kommissionen. Och sen såg jag Margot Wallström prata just nu när jag kom förbi. Och så tycker jag det brukar vara roligt och intressant att höra på henne. Och så snappade jag upp det här hon sa om journalisters dåliga rapporteringar från Europa. Och det stryker jag under väldigt mycket, för jag längtar efter mer information från Europa utav svenska journalister. Jag önskar att de skrev mer och bevakade bättre vad som sker i Europa på ett bra sätt för den svenska publiken. Jag tycker de gör ett bra jobb. Ja, de kan försöka nå ut lite mer till unga, tycker vi, sådana som i vår ålder. Så att vi mer engagerar oss och tycker till i politiken om miljöfrågor och så. Men annars tycker de gör ett bra jobb. Ja, för det är ju vår framtid också liksom. Så vi borde få hjälpa till lite mer och säga vad vi tycker. Ja, vi är ju här för att för det första visa att vi finns också i Sverige. Att man inte ska känna att EU-kommissionen är någonting som bara finns i Bryssel. Och att vara ett naturligt inslag. Vi sitter mitt emot Sveriges riksdag och bredvid regeringskansliet. Och att det ska bli mer och mer naturligt för medborgare att känna att EU är en del av deras vardag. Hur har publikmottagandet varit här i Monten? Ja, vi har haft otroligt mycket människor som har kommit hit och ställt frågor, har gjort en tipspromenad. Det verkar som att människor är mer och mer intresserade av att kolla sina kunskaper. Det är liksom inte okej att inte kunna någonting om EU ännu. Så man går runt här och gör den här tipspromenaden och många har faktiskt riktigt bra resultat. Och det är väl den stora skillnaden nu, att det är väldigt få ändå som kommer upp och börjar argumentera för eller emot, utan det är sakfrågor man ställer. Vilken är den största sakfrågan som ni får frågor om eller som folk har åsikter om? Det är väldigt mycket om klimatet nu. De flesta har då hört talas om det här klimattoppmötet i Köpenhamn och många undrar vad EU gör. Och där är det väl inte särskilt många som förstår att EU spelar en sån viktig roll som EU gör. Att Sverige är inte ensamt här, utan här jobbar man tillsammans alla 27. Så mycket om energi och klimat, men det är också mycket individuella frågor som var kan jag söka pengar till mitt projekt? Jag är en lärare, jag ska väl lära mig mer språk, kan EU hjälpa mig? Så både så individfrågor och stora frågor. Kommer ni att finnas på fler ställen än till exempel bokmässan med sådana informationsträffar innan till exempel Köpenhamnsmötet? Ja, vi har ju lanserat en serie som vi också gjorde här på bokmässan som heter Kaffe och kommissionär. Och det är ju dialogmöte under enkla former där vi bjuder på kaffe och möjlighet att ställa frågor direkt till en EU-kommissionär eller till någon annan EU-kommissionen. Och det kommer vi göra, jag tror det har en 8-10 platser till kvar innan Köpenhamnstoppmötet. Och där kan man också hitta då informationsmaterial och ställa frågor till oss direkt som är där. Är de här informationsträffarna, de här tillfällena att träffa människor, de väldigt värdefulla för EU-kommissionen i stort? Ja, från början när vi kläckte den här idén, då kände jag att det här är någonting vi gör för medborgarna. Att de ska få en chans att ställa sin fråga direkt. Men ju fler sådana här möten vi har haft nu, desto mer inser man hur viktigt det här är också för dem från EU-kommissionen som är med. Att de faktiskt tycker att det är otroligt roligt. Och särskilt för kommissionärerna som inte alltid, det är alltid en massa mellanlager. Och här får man träffa medborgarna direkt utan att någon gallrar eller censurerar frågorna. Så jag tror att båda sidor har vunnit.